Hej Hejsan! Vi kan skjuta ner burkar ifrån vår hylla och det där är en bra början men det är inte speciellt kul för vi ser ju liksom aldrig eh, våran stråle, våran Ray som vi har skapat. Vi ser den ju aldrig. Eh, jag tänkte vi skulle ta och eh, skapa oss någonting som heter en Line Renderer. En Line Renderer är någonting... Den, den var svår att säga flera gånger. Line renderer. Vi ska göra oss en line renderer och line renderer är en sak som helt enkelt innehåller ett visst antal punkter och vi kan rita en linje mellan dessa punkter. I vårt fall så har vi ju en punkt där vi är där positionen jag befinner mig. Och vi har punkten där jag träffar och mellan de här två så vill jag då skapa mig en linje. Jag tänkte vi tar och börja och kika lite grann på hur funkar det där med Line Renderer. För det är en ny komponent som vi inte har stött på förut. Vi tar och hoppar tillbaka till Unity. Gör en ny scen och testar lite grann i den här nya scenen som vi har framför oss. Tar och rensar konsolen. Så tar vi och lägger till en kub. Där har vi en kub. Vi tar och gör en kub till. Tar de här två förresten och resettar de där. Var har vi kuberna nu? De försvann. Något sånt där. Och så tar vi den ena kuben och flyttar bort åt ena hållet. Minus tre exempelvis. Så Tar vi den andra burken och flyttar bort den tre. Skulle kunna göra ytterligare en burk som vi tar och puttar uppåt. Tre. Så att vi har tre stycken. Tar och flyttar upp den lite till festen fem. Sådär, nu har vi tre stycken kuber här och det jag vill göra är att visa lite grann hur line Renderer fungerar. Jag vill ha en linje mellan de här två första stycken kuberna. Och jag gör mig en line Renderer genom att helt sonika välja objektet som ska ha den, lägga till komponenten line Renderer. Det vi fick nu är någonting ytterst märkligt. Det där ser ju inte ut som en linje direkt va? En Line Renderer innehåller nu för tiden väldigt många prylar. Och det jag vill ha av min Line Renderer, jag vill förresten inte att den ska kunna kasta några skuggor, få några skuggor, Dynamic, Den där kan vi ta bort också, det är inga saker som vi kommer att använda. Så hur fungerar det här då? Vi har en bredd på vår linje. Bredden kan vi säga hur bred vår line ska vara. Vi kan ta och avvakta lite med den där och hoppa in istället på positions. Positions är de platserna där vi ska ha en linje emellan. Vi har index 0 och index 1. Om vi vill kan vi lägga till fler. Vi kan ha kanske 5. Platser i vår lista vilket ger att vi får fem stycken koordinater men än så länge så vill vi ha två. Jag vill ha en index 0 och en index 1. Index 0 är där punkten utgår ifrån. Jag vill att den ska utgå ifrån min kub. Så om vi tittar på kuben så befinner den sig i minus 3, 0, 0. Så punkten ska utgå ifrån minus 3, 0, 0. Den ska gå till den där kuben och den kuben befinner sig i 300. Så hoppa tillbaka till den första kuben. Så vet jag att 300... Jag simmar du bild. 300 är målet för den här punkten. Så jag har nu ett index 0 som berättar var punkten det här ska utgå ifrån. Och jag har en punkt 1 som berättar vart den här ska till. Jag kan välja färg på den här om jag vill ha en färg så väljer jag helt sonika det i färgväljaren här uppe. Hur färgen ska se ut om det ska vara en gradient eller om det ska vara hur den nu ska vara. Det kan jag bestämma själv. Jag kan lägga till punkter på den här gradientskalan och eh, jag kan välja precis hur jag vill att den här linjen ska se ut. Det finns dessutom en massa presets som jag kan säga här och välja hur jag vill att den här punkten ska se ut. Eh, jag kan lägga mycket tid på att välja och göra det här till olika shaders för att få ett riktigt laserutseende så att säga på den här punkten. Jag kan dessutom välja hur bred den här linjen ska vara. Som ni ser här så är det en kurva och den här kurvan kan jag greja med. Jag kan högerklicka på min kurva och säga Add key. Och jag får då möjligheten att kunna bestämma precis hur jag vill att min ska se ut. Ska den börja brett och smalna av eller ska den börja smalt och breda ut sig? Hur vill jag att vår linje ska se ut här? Jag kan välja helt som jag vill. Hur jag vill att linjen ska helt enkelt vara i start och i slut. Här har vi en snygg böj på den här linjen. och Om vi tittar på resultatet så är det ju definitivt inte böjt åt något håll. Anledningen är där att våra punkter som vi har är vektorer. Och de här vektorerna de innehåller punkter där det börjar och de innehåller punkter där det slutar. Det här är en linje som går mellan det här. Med två punkter så ser vi inte den här snygga böjen som vi har. Om jag vill ta bort den här så kan jag alltid högerklicka på den och säga delete key för att få ett jämntjockt utseende på den här. Ändarna som vi har på de här. Nu ser vi inte riktigt ändarna men om vi tar och minskar strålen en aning så att vi ser början på strålen. Den börjar ju väldigt spetsigt här. Vi skulle kunna säga hur många vertices som vi vill använda oss av i den här början. Med två vertices så blir det lite rundare. Om vi drar till med kanske fem vertices, då ser vi att våra rasstråle får ett mjukare start och eh, mål, så att säga. Vi kan helt sonika välja hur mjukt vi vill att strålen ska börja här. Om den börjar inne i kuben så spelar det ju naturligtvis ingen roll. Inte förrän vi tar bort, bort vår Mesh Renderer på kuben så ser vi det hela. Så på det sättet så kan vi då skapa en linje. Om vi vill ha en linje till så tar vi och väljer den nya kuben. Lägger till komponenten Line Renderer och Line Renderer får utgå... Nu det var det där ordet igen. Eh, kuben befinner sig i 3.00. Så vi tar väl på vår Line Renderer. Säger att den ska utgå ifrån 300. Den ska gå bort till den där kuben. Som är 305 bort. Så... 300 är den första i. 305 är den andra. Vi vill ha en liten smalare stråle. Något sånt där. Vi kan dessutom här under Materials dra ett material till strålen. Om vi tar något material som vi har sedan tidigare, om vi tar exempelvis hyllan, så kan vi då dra det materialet till linjen. Vi kan göra det på den här första där vi tar burkfärgen och drar till materialet. och Vi ser att vi får burkfärgen som Line renderer här. Det här är ju ett material som vi drar till den här positionen. Materialet som vi väljer att dra till den här positionen kan ju vara vilket material som helst. Om vi har en textur så skulle vi kunna dra den. Om vi har använt något program för att skapa oss en shader så kan vi helt enkelt dra shader materialet till den där. Om ni vill göra sådana här snygga pulserande laserstrålar exempelvis så är det just shadern som vi använder. Det finns en gratis shader från Unity som är jättebra och den här gratis shadern kan vi då använda för att göra någon enkel textur och någon snygg shader som gör att vi får en pulserande laserstråle där. Bara som ett tips så vet ni att det finns mycket man kan göra med dessa eh, line renderers. Så jag tänkte bara förklara lite i starten i alla fall hur line Renderer fungerar. Jag vill använda den här line Renderen. så jag tar och sparar undan den här scenen som... Eh, line Renderer tar och sparar undan den här scenen och hoppar tillbaka till vårt burkskjutarspel igen. Det är ju Burkskjutarspelet som vi vill greja med här. Så, vad vill vi då kunna göra här? Jo, när jag skjuter på en burk så vill jag skapa med en linje mellan mig och målet som jag träffar. Så hur gör vi då det? Ja, Vi vill skapa oss en linje så vi börjar med att i vår fps kontroller lägger på just den här line renderer. För det är ju line renderern som vi vill använda oss av. Det, där, det är många konstiga ord som jag säger idag som blir rätt fel när man säger dem många gånger om. Line renderer, ja det är ett svårt ord det där. Line renderern, ja vad vill jag den där ska vara? Jag vill ju ha en färg. Vi kan uh, gjort något snyggare material men uh, vi tar och gör ett enkelt material. Uh, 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 player shot färg. Åh oh, vilken swinglish det blev. Inte bra. Vi ska skjuta, säg blåa strålar får vi skjuta. Så om vi återgår till min line renderer så vill jag att vi ska skjuta oss blåa strålar. Och eh, hur ska vi då det här fungera? Jo, jag vill skapa mig en linje och den här linjen ska gå mellan punkten jag skjuter ifrån och punkten som jag träffar. Eh, våran bredd kan vi ta och dra ner lite i den här så vi får en tunnare linje. Låt oss säga att det där får bli en början. Ska då min linje finnas här? Ja, vi tar väl och fixar i ordning det. Vi hoppar in i kodreditorn igen. Vi har ju här detekterat att vi har tryckt på knappen. Vi detekterar här om det är någonting som vi träffar. Och här detekterar vi om det vi träffade hade en rigid buddy. Och eftersom vi vet att det är bara burkar som har rigid body så kanske inte det är rätt ställe att placera det vi vill skriva. Det vi vill göra är ju att detektera att vi har skjutit iväg ett skott och det här skottet träffade någonting. Om det träffar någonting då vill vi att det här ska synas. För att göra det där så behöver vi först skapa en referens till våran line renderer. Så vi skapar oss en variabel som vi kallar för line renderer. Eller line helt enkelt. Vi vill leta upp den här. så Vi säger att line är lika med get component. Och komponenten som vi vill hantera är ju vår line renderer. Den komponenten kan vi komma åt därför att nu är vi i våran player. Och vår player innehåller massvis med saker. Bland annat en line renderer. Och av den anledningen så kan vi då hämta komponenten line renderer. Så, hur vill vi då göra det här? Jo, Här nere vill jag skriva det där. Jag vill hantera det här. Jag vill skapa mig den här linjen. Och För att skapa mig den här linjen så behövde vi, för att aktivera så att säga linjen, så behövde vi reda på en position där vi är och en position där vi träffade. Och Med hjälp av de här två informationshögarna så kan vi då rita en linje mellan de här två positionerna. Det tar jag väl och gör. Line. Set position. Och eh, set position om vi tittar tillbaka här i... <laughs> om vi tittar tillbaka här så ser vi att eh, positionen är en punkt och en annan punkt. En index 0 och en index 1. Och De här två punkterna vill jag då sätta i programkoder. De två punkterna som jag vill greja med. Ta bort mitt program som jag spelar in med för det är antagligen antagligen ingenting som ni vill titta på. Ni har roligare saker att titta på. Så här. Jag vill sätta de här två positionerna. Positionen 0 om vi tittar på hjälpen här uppe, så har vi ett index och vi har en position. Index 0 alltså utgångspunkten. Ja, hur får vi då reda på utgångspunkten? Ja, den är ju där jag är. Det vill säga playerns Transform position. Det här är ena punkten i det hela. Vart ska linjen till? Line.Position. Dot Line Nästa punkt i den här listan. Alltså målet. Hur får vi då reda på målet? Ja faktum är att vi vet ju redan målet. Målet är ju helt sonika punkten där vi träffade. och Den har vi ju sparat undan som hit.point. Nu har vi det som vi behöver. Om vi sparar och hoppar till Unity. Så inser vi att eh, om vi tar och playar det här till att börja med. Sparar och provar det där. Jag springer fram och skjuter en linje. Okej. Okay. Linjen blev kvar. Jag skjuter ett skott. Linjen är kvar. Jag vill inte att den här linjen ska ligga kvar där så att säga. Jag ser varifrån jag skjuter. Jag skjuter från höften. och Jag kan skjuta ner en burk. Men linjen blir kvar. Det där var inte speciellt vackert. Jag vill på den här line renderen att den ska vara inaktiverad naturligtvis när jag börjar. Och när jag har träffat någonting då vill jag säga line.enabled. Line.enabled true. Så när jag skjuter någonting, då ska linjen synas. Jag tar och provar det där. Jag har ingen linje och när jag skjuter så blir linjen kvar där. Men nu har vi i alla fall löst problemet med att linjen är disabled till att börja med. Jag vill inte att den här linjen ska liksom finnas kvar. Det ser ju lite onaturligt ut att linjen är kvar där. Jag vill på något sätt se till att linjen försvinner automatiskt. Så det tänkte jag vi skulle göra nu. Vi tar och gör en publik variabel som vi kallar för line Visible. Eller vi kan kalla den för Beam. Visible. Så, hur lång tid vill vi då att den här strålen ska vara synlig? Eh, be invisible. Vi säger 0,2 sekunder till att börja med. Det kan vara ett någorlunda rimligt värde att, att utgå ifrån. Och sen så vill ju jag att den här ska försvinna efter en liten liten stund. Så. I update-funktionen, det vill säga när tiden rullar på här, så ska ju den försvinna efter ett tag. Så vi kollar väl det där. Vi säger att Beam Visible Time ska hela tiden minska och då minskar vi den med time.deltatime. Så vi minskar tiden som den här strålen ska vara synlig. Helt sonika. Och därefter kollar vi om tiden har gått ut eller inte. Och har den gått ut så tar vi bort strålen. Om Beam Visible Time är mindre än 0 det vill säga att de här sekunderna har räknat ner till 0 Skulle det vara så att den har gjort det, då säger vi line.enabled, false. Så. Det vi gör är att vi säger att 0,2 sekunder får våran stråle vara aktiv i. Och sen i update-funktionen för varje frame som kommer så minskar vi den här tiden. Men vi minskar den med time.deltatime så att vi på det sättet an vi tar hänsyn till vad är det för hastighet som eller rättare sagt, vi tar inte hänsyn till vad är det är för hastighet som datorn snurrar på. Vi använder riktig tid så att säga för att minska det där. Skulle det vara så att tiden har kommit ner till noll så säger vi Line Enabled Falls. Vi tar bort våran linje. Vi provar om det där fungerade bättre. Vi springer runt och skjuter. Och vi ser mycket riktigt att strålen försvinner efter en liten stund. Träffa burken och pjung. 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 Jag kanske inte vill höra mina ljudeffekter men när jag skjuter en stråle så tar det 0,2 sekunder och sen försvinner den här strålen. Jag skulle kunna skjuta en burk utanför, utanför spelplanen här. Försvinn! Där ramlar burken ner. Så! Så i det här fallet så har vi då gjort att när jag träffar någonting så är strålen synlig en liten stund. Jag tycker nog kanske att det var lite kort stund som strålen var synlig. 0,5. Kan vi ta och testa. Om det där ser bättre ut. Jag ville ha Ja, men nu ser det allt trevligare ut tycker jag. Så där har vi då en liten tid involverad i det hela också så... Eh, på det sättet så skulle vi kunna ta och göra så att vi får en synlig stråle. Och eh, synliga strålar bygger på att vi har använt den här eh, line Renderern. Så det är line Renderer som vi använder för att rita just en linje. Och Linjen som vi ritar utgår ifrån där jag är och har som mål där jag träffar och det är de två värdena som vi använder för våran line Render. Så nu kan vi då skjuta burkar och det syns att vi faktiskt skjuter någonting också. Man Skulle kunna bygga vidare med lite lite ljudeffekter på det där också. Det hade blivit lite roligt men än så länge där kan vi skjuta våra burkar.